Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra en godhedlig testa massa nytt smink. Vi ska testa NARS palett från sommarkollektionen. Jag har en skitfin bronzer här ifrån Sensai som är Luxy AF. Jag har ett puder från Isadora, jag har massa nya pennor från NYX. Det här brow waxet ifrån Fenty Beauty har ni bett om, så det ska vi testa. Och jag har några nya svampar från Brushworks som jag verkligen har stora förhoppningar på. Så det blir högt och lågt idag. Låt oss börja. Hej, förlåt för avbrottet. Här kommer lite reklam för Glossybox. Ni vet att jag älskar prenumerationstjänster och Glossybox är en tjänst som du kan beställa, prenumerera på, och varje månad så kommer det hem en skönhetsspäckad liten box full med grejer. Och den här månadens box, alltså maj månad, så heter den Let the Sun Shine. Och ni kan ju bara gissa att det är massa goda grejer ifrån sommaren. Innan jag fortsätter så vill jag bara säga att det finns en kod som är Margareta30 som ger er 30% på er första box och givetvis gratis frakt. Använd den jättegärna ifall ni är sugna på att handla lite Glossy Box. Men jag tänkte prata om Glossy Magen lite, för om man slår upp sida 26, då ska vi se om vi kommer dit. Jo, vem är där? Där är jag! Så om ni vill köpa en Glossy Box med mitt ansikte i, så tycker jag definitivt att ni ska kika in. Det är bara en liten bonus. Men jag tänkte också visa er några av saker som är med i den här boxen. En sak som alla får är ett hair protection elixir, och det här är ett solskydd och olja i ett som man helt enkelt bara tar några droppar av så här och passerar in i håret. Nu har jag redan gjort det så jag tar inte speciellt mycket, men åh, den luktar så himla gott. Men bara för att skydda håret lite extra bra om man inte vill ha solblekt hår, att man kan dränka det lite extra innan man ska ut i solen. Superbra. Man får också en illuminating primer som är så trevlig. Även den har lite solskydd i sig, men framförallt så ger den en jättefin lyster. Och det här fina liquid lipsticket som jag har på mig. Alltså, jag älskar den här färgen, den är så gjord för sommaren. Det är ett satin liquid lipstick, så det är inte jättetort. Och färgen är passion peach, och det är verkligen vad den är. Och jag fick bland annat i min box, det är inte säkert att alla får den här, men jag fick i min box en Rituals of Karma, deras shower gel, och den här är så god. Så det är lite grejer som ni kan få i boxen. Jag kan också påminna er om att de säljer just nu deras morsdagsbox som har ett värde av 1800 kronor. Så spring till hemsidan och kika på den ifall ni är sugna. Men nu tycker jag att vi fortsätter med dagens video, men använd gärna min kod Margareta30 och let's go. Det första jag tänkte att vi skulle testa är faktiskt brynvaxet. Det här är alltså från Fenty Beauty. Det är deras Brow MVP. Och det står att det är ett Sculpting Brow Wax. Och den här ska tydligen vara bättre än Anastasia Beverly Hills Brow Freeze. I don't know, we'll see. Det här är alltså en liten tandborste på ena sidan. Och den andra då är ett vax. Jag gillar ju verkligen förpackningen bättre på den här. Och jag tror, om ni undrar varför jag är lite vit i ansiktet, så har mitt solskydd inte riktigt torkat in än. Nu ska vi se. Jag börjar med att köra det här igenom hela brynet. Väldigt mycket enklare och skönare än, gud vilket vaxig feeling, än brow freezen. Alltså jag älskar ju brow freezen, men det är inte alltid det smidigaste. Ska man ha en liten pensel och lite så. Låt oss se. Ooh. Jag gillar den här lilla tandborsten. Den tog verkligen varenda hår så att det inte blir, ni vet, som klumpar. Utan det blir hårstrån. Okej. Jag vet inte riktigt hur mycket vax man ska ha. Det är lite svårt att säga tycker jag. Om det där håller under videon så kommer jag vara mycket imponerad. Det var väldigt, väldigt enkelt att applicera med. Det är fördelen med ett sånt här typ av vax i stick liksom. Något jag tänker dock är att jag tror inte att den här kommer vara jättedryg. Ja, kanske. Det var mer produkt än vad jag trodde i den faktiskt. Jag trodde att den skulle ta slut lite tidigare. Och sen är det viktigt med sån här typ av brynvax att ni ser till att få det på hela brynet. Även på den sidan som ska vara neråt. Annars kommer det vara som en, ja, icke-kladdig yta där liksom. Okej, wow. Eftersom det är ett vax så är det mycket svårt att tro att det kommer liksom torka ner helt. Så det blir som ett hårvax, ni vet, att det ska vara lite, man ska kunna liksom
Ja, det ska inte bli crusty, men de ser ju fruktansvärt fina ut. Jag ska se vad som händer om jag låter det torka. Jag ska se vad som händer när jag låter det torka lite grann. Och så ska jag fylla i lite lite grann. Jag har ju ett litet hål här i mitt bryn bland annat och så. Och där har jag en brynprodukt ifrån Soap & Glory som jag är taggad på. Det är deras brow tint och shaping pencil. Och det är alltså både en traditionell penna och en sån här liten tuschpenna-ish. Så den är jag taggad på. Vi ska komma till den. Men jag låter det här sitta lite grann och sen kör vi den. Jag har då den här Brow Archery ifrån Soap & Glory i färgen brown. Jag hoppas att den kommer funka bra. Det är alltså en liten penna på ena sidan som jag definitivt ska använda. Jag ska bara se vad jag ska lokalisera på min spegel. Jag kommer tracea lite grann för att se om den är bra i färg. Jajamän. Perfekt. Jag har bara som ett litet glapp här nere och där brukar jag inte gilla att göra hårstrån utan jag vill ha den lite lite sharpare. Och det är samma sak här i undre delen. Bara lite lite färg. För att se till så att det ser lite rakare ut under till. Jag vill inte att det ska vara den här typiska Instagram-browen som vi alla har kört på i några år tidigare. Men ändå nära. Nu ska vi testa den här själva tuschpennedelen. Den är jag taggad på. Jag hoppas att den här är bra. För då kan vi få ett riktigt bra budgetalternativ till alla de lite dyrare typ som Brow Penny från Anastasia och så. Fäster bra på vaxet. Det är bra för det gör inte alla såna här pennor. Jag har ju som sagt mest ett litet hål här. Eller jag har inte ett hål. Det är bara lite tunnare där. Än på resten utav brynen. Den här är jättefin och färgen är perfekt på mig. Det är alltid lite svårt när någon bara skriver brown. För att, vadå brown? Ja, det finns ju så många varianter utav brunt. Det här är min vanliga favoritborste. Jag ska bara fejda det som jag gjorde. Det finns ju ingen kam på den här då. Wow, jag kommer ha ett strongt brow game idag. Riktigt bra också, det ska bli spännande att se hur den här kommer att torka ut över tid. Det är också en del, en big deal när det kommer till de här. De lite billigare såna här brukar torka upp lite efter tid. Men första intryck, fantastiskt. Jag satte på ögonskuggsbasen, det är samma som jag alltid använder, ni vet, P. Louise Eyeshadow Base. Innan jag börjar med ögonen så ska jag bara sätta på lite lip mask. Och den här är ifrån Isadora. Och ska vi se, aj. Det är Isadoras Overnight Revitalizing Mask. Och man får med en sån här liten spatel som jag kommer att tappa bort exakt efter en användning. När jag ska städa undan efter den här videon. It will be gone. Jag är ju så torr. Ni ser kanske att jag har en spricka mitt på läppen. Den har precis börjat läka nu. Så jag tänker att det är lika bra att jag preppar lite. Och så kom jag på att jag hade den här. Alla säger att den här är väldigt bra. Jag har hört mycket fint om den. Den känns bra. Inte för fet så att det känns som att man har bivax över hela liksom läpparna. Men den känns bra. Jag kan inte säga så himla mycket. Jag ville mest prata om den och visa att jag har den. Och jag vet att det är väldigt många som tycker om den. När jag har sagt typ till mina kompisar som bara, åh, den här ska jag testa någonting snart. Alla bara, wow, it's so good. So, I hope it's really good. Den här kommer jag som sagt att slarva bort. Men ögonen då. Till ögonen så har jag då NARS nya paletter. I finns det också lite basprodukter tror jag. Det brukar vara highlighters tror jag eller så. Och jag har en annan highlighter men vi kanske kombinerar lite idag. Vi får se. Det är främst ögonskuggorna som vi ska testa. Men kolla här. Det här med kartongen. Kolla, den här är så fin. Typiskt NARS. Så lyxig. Åh, halleluja. Så jävla fin. Så fin. Jag vill testa den här. Oh, that is beautiful. Och den rosa. Åh, oh, gud. Ah, det var inte swatch-kalas vi skulle ha. Men den är verkligen jättefin, måste jag säga. Den heter alltså Euphoria Palette. Och det är tre stycken highlighter blush grejer. Så kanske mer som en topper då. We will see. We'll try it later. Let's start with the eyeshadow. Jag har ju använt min ögonskuggsbas precis som vanligt. Jag ska bara se till det jag inte lagt sig lite. Jag tar en, jag tror att vi gör lite reversed idag. Jag tar en fluffig pensel och den här mellanbruna varianten här och lägger i mitt crease. Jag kanske skulle ha gjort ögonen sist bara för att verkligen provocera er. Det är en av de kommentarerna jag får allra flest gånger på min YouTube-kanal. Och det är, varför börjar du med ögonen? Jag förstår inte att det kan vara så provocerande ämne. Man får väl börja med vad man vill, tänker jag.
Jag gillar och föredrar att börja med ögonen, för att då behöver jag inte bry mig om det faller ner någonting, jag förstör inte någonting sen tidigare etc. Och det sparar mig tid i att sminka mig helt enkelt. Så jag lägger nog, jag tror att vi ska göra något väldigt mjukt idag. Vi ska se här. Den här bruna var jättefin i alla fall, väldigt väldigt ljus. Jag brukar ju börja med att packa på egentligen och inte sudda så här. Men när jag ska göra någonting lite mjukare, då gillar jag det här. Jag funderar på om jag bara ska klappa på lite glitter eller lite av de här skimskuggorna nu på locket. De är så fina, det känns som att de är the star of the show. Jag tror att jag börjar med den här första som jag klampade in på med mitt finger. Nu har ju jag naglar, men åh, vad fin. Oj, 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 vad fin. Aj, aj, aj. Okej, ursäkta. Jag är så glad med mitt val. Ska vi se om jag kan komma hela vägen in. Nu när jag har sådana här naglar så får jag alltid komplettera med en borste givetvis. Men det här är också ett typiskt bra sätt att göra en enkel look. En valfri matt skugga i din globskugga där jag la den första färgen. Och sen bara packa på locket och sen bländar du givetvis den här. Kolla. Så fin. Jag tar samma pensel som jag har använt tidigare. Och bländar. Jag skulle vilja ha en färg på locket också så att det ljusar upp lite. Undrar vilken av dem jag ska ta. Den här ljusaste var ju fruktansvärt fin. Den som är här över den. Jag tror att det får bli den faktiskt. Jag går in i den och lägger då i mitten. För att liksom ge lite definition. Åh, vad fin. Och lite ljust. Så att det inte känns som en brun sotning. Det känns som att jag gjort lite sådana looks lately. Kolla, fin. Den bruna bländar jättefint. De två skimriga jättefina. Alla andra swatchade lika fint. Det ska bli jättekul att leka med den här paletten. Men alltså, wow. Look at that eyeshadow. It's so nice. Jag hade egentligen tagit fram de här från NYX. Det här är NYX Epic Wear Liner Stick. Men jag tror att jag håller i dem lite till en senare video. Jag har ingenting mer till ögonen då. Så jag går att sätta på en liten frans, which I love. Och sen fortsätter vi med basen. Vroom vroom, jag sätter på mig ett par fransar jag inte använder så jätteofta men tycker väldigt mycket om. Det här är Ardell's Remy Lashes. Och de är väldigt, väldigt långa och flörtiga liksom. Jag gillar dem jättemycket. Och de är väldigt snälla att sätta på för de har ett väldigt, väldigt tunt band. Jag älskar ögonskuggslucken, verkligen. Nu ska vi göra basen och då ska jag gå och blöta dem här. Och det här är alltså Brushworks nya svampar. De har haft svampar tidigare, det här är deras nya svampar. De här fick jag när jag var på PR-byrån företag sen som har Brushworks. Och då sa de att de har gjort om dem. Så jag har testat de gamla någon gång och de är inte lika bra. Men de här är de nya. Och det står nu också på. Ooh, they feel soft. Jag tror att jag ska blöta allihopa bara för att bilda min uppfattning. Och sen är det tre stycken så små. De tror inte jag att jag kommer använda så mycket. Men jag går och blöter dem så får vi se hur de känns. Men de känns väldigt mjuka. Så BB. Okej, här har jag dem. För det första så växte de otroligt mycket. Otroligt, otroligt mycket. De små har en liten annan material än de större. Jag tror inte att jag skulle använda de här så himla mycket faktiskt. Men ja, de här är lite, lite hårdare tycker jag. Än de större. Men ni ser hur mycket större den är. Sjukt mycket större i alla fall. Men jag lägger nog dem lite åt sidan. För det som är verkligen intressant är de här. Och de här är så mjuka. Alltså verkligen löjligt, löjligt mörka, mjuka. Jag gillar båda de här typerna av former. Jag kanske testar lite. Lite båda. Sen hade jag tänkt att testa Pixies Priming Oil idag. Och jag vet inte, jag har fan att jag har använt olja tillsammans med mitt solskydd. Det här är solskyddet jag har på mig, det är Ultrasans Face Fluid. Jag är lite rädd. Att den här inte kommer gå bra med den. Jag är inte rädd med foundationen. Utan jag är rädd för solskyddet. Så jag lägger bara. Oj, nu droppade jag på mina kläder. Oj, oj. Vad rinner den var. Tur att den här tröjan har massa struktur. Okej. Jag är ganska torr just nu. Eksemen har verkligen varit igång.
Så jag har ingenting emot att använda lite olja just nu. Jag gör det faktiskt ganska många dagar i veckan. Jag tar lite till i handen. Jag tror att det är så jag får applicera den i fortsättningen. Den är väldigt, väldigt lätt och det gillar jag. Alltså den känns inte alls som en tung olja. Det känns bra, jag ska dubbelkolla nära. Det är inget som har pillat, jag drar lite så här nu för att se. Det är inget som har liksom pillat upp sig. Och det är bra, jag ska se hur huden ser ut lite närmare. Det ser jättefint ut och min hud känns jättefin. So far so good, en primer kan man inte riktigt testa, eller vad man ska säga. Men den har gett mig ett fint glow, den var väldigt lätt att applicera. Kom ihåg att skaka den bara. Jag kommer tillbaka till den. Jag valde mellan två stycken foundations idag. Jag har fortfarande inte riktigt bestämt mig. Det här är Dior's Face & Body och det här är den nyformulerade Huda Beauty utan parfym. Och jag har haft Huda Beauty tidigare, jag har aldrig testat Face & Body från Dior. Och jag tror faktiskt att Huda Beauty får vänta. Vi kör alltså Dior Backstage Face & Body. Jag tror att det kommer passa bäst till mitt typ av smink idag, lite mjukare lite så. Behöver någonting att bryta upp den här i. Jag köpte den i butik på Sephora så den är typad. Ska se. Jag hoppas att färgen är bra. Men det tror jag. Det här är alltså för er som inte vet det. Diors variant på en lätt foundation som ska kunna sitta bra hela dagen. Med en, vad heter det? En skön konsistens. Det står alltså Ultra Buildable Coverage for Second Skin Finish. Så man kan liksom packa på den här ganska mycket tror jag. Och det ska vi testa och göra. Det här är ju en superpopulär produkt. Bland, den är lite mörk men jag tror inte det gör någonting. Jag tänkte inte lägga full cake face idag så det gör inget. Det här är en super. Nej, jag kanske inbillade mig att den doftade. Jag har lite svårt att säga det. Jag är lite täppt i näsan på grund av pollen. Men det här är en superpopulär produkt bland makeupartister. Verkligen tycker jag en rip-off på Max Face & Body, den heter till och med samma. Komponenten är mer eller mindre detsamma, allting är mer eller mindre detsamma. Den är lite mörk, det gör ingenting för nu går vi faktiskt i någon typ av sol, hade jag tänkt att få det här året. Jag tar en av svamparna här, det här är den lilla. Oj vad fin. Holy shit, älskar svampen. Svampen är så mjuk. Det är svårt för mig att säga om den suger in mycket produkt. För att jag har ju aldrig använt den här foundationen innan. Oj, oj, oj. Den här foundationen hörni. Holy shit sis. Skulle vi kanske kunna tänka oss att göra en versus. Alltså vi kanske borde ta Face & Body från MAC och jämföra med den här ifrån Dior. För att alltså det är tydligt vart Dior har tagit sin inspiration ifrån. Alltså, nu har inte jag flaskan här men den är mer eller mindre identisk med den här. Det är bara det att Dior har en, vad ska man säga, lite tyngre plast och en frostad plastflaska. Den här färgen kommer bli jättebra på mig om typ en månad. Nu tar inte jag full täckning idag så att det gör inte så mycket, den anpassar sig nog väldigt fint. Ni ser ju här att den är ganska mycket mörkare än vad jag är men det kommer som sagt då bli bra tror jag. Det var bra, alltså när jag stod och valde för några veckor sedan så ville jag inte ta en för ljus heller för då kanske jag älskar den och så kan jag inte använda den förrän i vinter igen. I didn't wanna do that, så jag tog hellre en lite för mörk. Och sen så har vi pratat om det här tidigare. Jag rör ju inte testrade i butik, det är pretty nasty redan från början. Och pandemin hjälper inte. Alltså den här foundationen, för övrigt, den här färgen är fan en bra match. Det är inte mycket kvar alltså to be desired. Men alltså den här har så fin finish, ni ska få se på närmare håll. Nu är det ju också då ganska mörkt för att ni verkligen ska se. Men alltså kolla vad fint den ligger. Och nu får man inte glömma bort att jag har en liten olja under. Vilket kan göra att den är lite mer glowy än vad den egentligen är. Men oljan var inte super glowy. Men alltså oh, jädrans vilken fin lyster och vad fint den sitter på min hud. Det här. Om den här skulle sitta så här fint hela dagen. This could be a new favorite. Ärligt talat, bara för ett första intryck. Om den här sitter fint hela dagen. Ni kommer inte få ett wear-test i den här videon så vi får återkomma till det ämnet. Men wow, vad fint. It's really beautiful! Oh, alltså verkligen jättefin och jag vet att jag inte ens sa färgen till er när jag valde. Och jag har givetvis den här i färgen 1.5.
än. Så den är neutral. Jag tycker dock att den här är ganska varm, men den matchar mig faktiskt oförskämt bra. Det måste jag säga, den ser jättefin ut. Mycket lovande. Ni får ju tyvärr inget wear test idag för att jag har inte tid att göra det. Det är några, jag har i inspelande stund 2 pass kvar på jobbet och jag ska dit idag och sådär. Jag har inte tid att fokusera på ett wear test tyvärr. Men det kommer mer sånt i framtiden nu när jag snart är heltidsinfluencer. Men I really like it. En annan gammal going som har släppts och varit jättepopulär är Liquid Mineral Concealer ifrån Bare Minerals. Och jag har den i Light 2N. Jag är lite rädd att den här kommer bli alldeles för mörk. Jag fick den här i en alldeles för mörk färg. Jag ser det nu också, jag chansade. Oj, jag flög iväg den där. Jag chansade, men den här är inte en chans att jag kan använda. Den här needs to go somewhere else. Jag ska gå och se om jag har en annan concealer som vi kan testa. Jag hade ingen ny concealer som var värd att testa, så jag tog den här. Det är en nyfunnen favorit från mig. Det är By Terry's Hyaluronic Hydra Concealer. Den är jättetrevlig. Jag gillar den så himla mycket, så den satte jag lite under ögonen med svampen, och den är så bra, den här svampen. I'm impressed. Det ska vara lite puder på det. Och jag har den här, det här är Velvet Touch Ultra Cover Compact Powder ifrån Isadora. Jag har den i 2 färger. Fair Porcelain och Neutral Ivory. Så vi ska se här hur färgen är. Oh, den här var ljus. Fair Porcelain var det. Ja, men det blir bra. Den här är lite mörkare. Det här är Neutral Ivory. Jag tror att jag tar den första. Jag tar Make the Makes pensel här som jag tycker mycket om. Det är deras Sheer Blush. Men jag tycker den passar jättebra till det här. Dubbelkolla så att det inte har lagt sig. Åh, de är ganska pigmenterade. Alltså det ger relativt mycket färg, och det är ju bra om man vill ljusa upp lite så. Det känns spontant inte som att den här foundationen behöver jättemycket sättning i hela ansiktet, men jag sätter ju alltid nästan på näsan och under ögonen, för det är där jag har en tendens att gnaga bort. Wow, det här pudret var jättefint. Superfint. Återigen, det finns inte så jättemycket att säga om ett puder vid första intrycket, mer än att det är fint, det är absolut inte torrt. Och den sitter jättefint över concealern, och det tycker jag är viktigt. Alltså den här har funkat med så många olika puder. Jag har använt den här mer eller mindre nonstop sedan jag testade den, och den är supertrevlig. Och det här ser också jättefint ut. Gud vad roligt! Jag tar lite skugga ifrån paletten bara och sotar under ögat och lägger mascara. Någonting som jag direkt tänker på dock, det är det faktum att foundationen ifrån Dior som jag nu har ställt någonstans, den är mycket, mycket mattare. Alltså jag pudrade bara egentligen här i T-zonen, eller liksom över här. Men den är ganska matt överallt, och den har helt torkat ner typ. Det känns inte som att den kommer ge någon transfer överhuvudtaget. Men det kan vara värt att tänka på. Men jag tror att vi får göra kanske en reel eller någonting där vi jämför Dior och Max Face and Body. Nu ska vi på med den här Sensai, vad heter den? Bronsen som är så himla, nu har den blivit lite sliten, jag har inte använt den. Den är så himla fin. Den här fick jag från Sensai typ som en så här Happy Summer. Jag älskar de här penslarna förresten, det här är Beauty Acts. Jag har inte testat så många ifrån Beauty Acts penslar, men jag fick några när vi var i Stockholm. Kolla, oh, väldigt ljus. Det här är alltså Sensai's Silky Bronze, oh, Sun Protective Compact. Det här är alltså SPF 30 den här. Det var värst. Jag vet inte riktigt hur SPF funkar i produkter. Och undrar om det här egentligen är tänkt att vara, vad heter det? Att det här är tänkt att vara ett puder liksom, men det är det bästa grejen om ni inte hittar en bronzer som funkar är bra. Köp samma ansiktspuder som ni har, gå bara upp några storlekar, tänkte jag, några storlekar, några färger. Det är det bästa, det blir det mest naturliga. Gud, look at that, den bländade som en dröm. Jag vet att vi har pratat om det här lite tidigare på kanalen, när jag gjorde någonting annat här nyligen, om ni ville se ett fullt ansikte med Sensai, och det var ni många som ville att jag skulle testa, så det tror jag att jag ska göra. Men gud, kolla den här. Looks pretty damn good to me. Ser fram emot den jättemycket. SPF 30 alltså. Made in Japan. Oh. Sensai. Blush. Blush eller blush. Det här är en blusher palette ifrån Berry M. Jag tar samma pensel. Jag tar de ganska neutrala, inget skimrigt. Jag tar alltså den och den.
Okej. Ganska lite pigment, vilket jag gillar. Är det någonting jag gillar på rouge, så är det att de inte är för hårda. Det blir så lätt för mycket blush. Men wow, alltså min hud idag. I'm gonna be real good looking. Nu är frågan, när vi har lagt rouge här, om vi ska använda NARS-paletten eller highlighten som jag plockat fram. Jag var ju lite taggad på highlighten som jag plockat fram. Så jag får väl se lite, jag kanske får köra en sida av varje. Men highlighten som jag har plockat fram är också ifrån Beauty Act. Och det är deras Confidence O'Clock Flashlight Pressed Highlighter. Det är superfin. Alltså jag älskar ju paletterna ifrån Beauty Act. Jag, Men frågan är, vet du vad, jag smackar på här. Det här är Hiccups Highlighter Pencil. Ska jag testa NARS på andra sidan? Jag kan ju alltid blanda i slutet. Det här är alltså Confidence O'Clock. Vilken highlighter! Oh my god! Jag tror att jag måste det i alla fall. Jag kan blanda ihop sen och lägga lite av båda på båda sidorna. Den här NARS-paletten är skitsvår att få upp. Jag vänder bara på penseln. Sen tar jag den ljusaste här. Är ni redo? Kolla! Oh my god! Two good highlighters in a room. They might kiss. Okej, jag måste dock säga att jag föredrog NARS. Det kan vara färg, nej men kolla, det är lite mer liksom glow på NARS-sidan. Oj, oj, oj. Men jag lägger den här lite över bara. Missförstå mig inte, Beauty Acten var jättefin. Men NARS-sidan alltså, nu ni ska vi glowa. Nu är det lyster på G. Jag får nog ta lite av Beauty Acten här ändå för att ljusa upp den lite. Den var lite ljusare än NARS. Oh. Så mycket highlighter hörni, jag ser ut som en diskokula. Jag ser ut som någon typ av insekt som har tecken på kinderna. I'm so excited. Jag har ingen mist för att jag trodde nog att jag skulle spela in ett wear-test när jag la fram de här grejerna. Men det ska jag inte. Så jag smälter ihop allting med Urban Decay's All Nighter. Det är marknadens bästa setting spray. Jag älskar väldigt många olika setting sprays, men det finns få saker som slår original All Nighter alltså. Kanske glow-varianten då. Det var den här som stod framme nu, men I really like it. Lipglosset som jag ska testa idag är en så kallad dupe på Fenty Beauty's Gloss Bomb. Det här är Revolution's Shimmer Bomb. Och den här har jag haft hemma länge. Och tänkt att jag skulle spara typ till den. Oj, testa nytt smink. Dyrt versus billigt edition eller så. Det blev aldrig av. Så, let us try it. Se om den är likadan som Fenty's, det tror jag inte. Den är lika fin i alla fall. Man känner inte glittret, vilket är bra. Mm. Oj. Jättefin, inte som Fenty's. Inte någonstans. Jättefin dock. Otroligt mycket pärlemor. Och det vet jag att jättemånga av er tycker om. So I will use that, but it's not like Fenty, but it's a good option. I really like it. Jag släpper ut håret och så pratar vi lite. Så, nu är jag färdig och jag har helt klart några vinnare. Otippat, eller otippat vet jag inte, men de här svamparna ifrån Brushworks. Det är ju liksom ett sexpack för typ inga pengar alls. Jag länkar givetvis allting här nere. Så himla mjuka, så himla bra. Älskade läppmasken ifrån Isadora. Foundationen ser bomb ut. Men jag måste nog ändå säga att vinnarna i den här är NARS-paletten och Sensai-pudret. Så himla fin. Alltså, min bas just nu, it is looking hella fine. Alltså jag gillade jättemycket av de andra grejerna. Jag tror inte det var någonting som jag bara... Det skulle ju vara då oljan kanske. Men jag får återkomma på det. Men just nu så känner jag mig... Fierce, I really like it. Vad tycker ni då? Vilket steg tyckte ni så bäst ut? Vad gillar ni? Vad vill ni testa? Alla kommentarer nedanför. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!